Trevligt att ha dig här, Jessica. Ja, hej. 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 Varg- och yogainstruktör. Hej. Hej Jessica. Hej, hej. Ja, men jag tänkte vi skulle byta plats för jag vill gärna stå närmast Jessica. Ska vi börja med en enkel fråga? Mm? Vad är det här? Det är en ballettstång. Mm. Så det är den vi använder oss av under passet. Men vad, hur, är det här någonting, är det här stort i USA? Jättestort. När kom det? Det kom för länge sedan, 59 i England. Mm. Men sen fick den en boom efter den här Black Swan. För då såg man Natalie Portman och att hon var så snygg. Och hon hade fått den här kroppen då genom att träna bar innan filmen. Bar? Ja. Och vi har sagt bar hela morgonen. Ja, fast ja, det spelar ingen roll. Svenska bar. Okay. Engelska bar. Okay. Och vad är det man gör då? Det är blandat ballett och pilates. Okay. Så att det utgår ifrån ballett. Vi står, vi använder den här lite som balans. Mm. Men så är det också pilates där man använder små pulsningar. Det kan vara att stå och pulsa i liksom, du får gärna visa här för att om det ska bli lättare illustrerat. Vi tänkte träna sen vid kvart i tio till det med några enkla övningar. Ja, men så det kan vara en plié, så gör man det några gånger. Då jobbar man mycket plieböja benen. Men det kan det vara jobbigt det? Är det jobbigt? Ja, vi får se. Ja, sen, och sen kan vi ställa oss i det här och pulsa lite grann. Då blir det lite jobbigare. Och ska man lyfta hälarna där också, då blir det ännu jobbigare. Och ska man pulsa då också? Ja, eller? Precis. Ja. Men då måste jag ju, det här är alltså någon slags smidighets- och muskelträning snarare än kondition då, eller? Ja, vi jobbar med snabb musik, så det är ju tempo. Ja. Men det är ganska mycket intervall, så att vi jobbar väldigt intensivt en stund. Sen så direkt efter så stretchar vi ut, så att vi får de här långa musklerna istället för korta. Korta buller. Ja. Mm. Men det kändes ju väldigt mycket underkropp det här. Så, men om du ska gå igenom och ta någon form av rankinglista. Vad i kroppen tjänar mest och bäst? Jättemycket ben och rumpa. Ja. Rumpa? Ja. Men där så, vaknade jag till det. Ja, precis. Men så börjar vi med en snabb uppvärmning. Och sen så står vi vid stången. Då är det ju ben och rumpa. Ja. Och sen så efteråt så gör vi matta lite grann. För att få in mage och rygg och armar också. Ja. Hur långt är ett pass? En timme. Aha, okay. Och hur ofta ska man köra? Om man gör det här, om man gör barr, hur ofta ska man träna för att vara i toppform? Man säger att man ser resultat efter 10 gånger. Verkligen ser. Efter en gång kan du känna att du känner dig lite, få bättre hållning och sådär. Mm. Känner dig lite uppsträckt. Mm. Men tala om vad det, hur påverkar det kroppen? Alltså vad... Det gör det. I och med att vi jobbar från balletten så är det ju hållningen jätteviktig, den här så lite ståtliga hållningen. Mm. Och står du och tränar den så kommer den. Så behåller man den alltså sen. Du har ju verkar ha tränat en del. Det är väldigt ståtligt, måste jag säga. Jag känner att vi pratar om det. Du känner att jag sträckte lite på mig sådär, lite diskret. Ja. Hur stort har det här blivit i Sverige? Det har just kommit, för att i USA har det varit länge. Jag har hållit på 1,5 år och var bland de första. Okay. Och det finns olika metoder, BarreConcept som jag gör, då är det snabb musik. Mm. Och sen finns det mer ballettinspirerad, då det kanske är lite piano och sådär. Men, om det är så nytt i Sverige, det brukar ju vara så tyvärr att det, liksom, det kommer först till huvudstaden och sen så sprider det sig. Så att om man blir intresserad och nyfiken, då kan man, men bor någon annanstans i Stockholms innerstad, kan man ändå köra? Ja. Därför att man behöver inte ens en ballettstång. Det går lika bra med en högre stol hemma. Mm, mm. Det finns, vi kör live online-klasser. Så man kan så man, köra på nätet? Ja, och men live så att man slipper det här. För jag tror inte riktigt om man kör på YouTube till exempel så gör man det en gång och sen så... Alla de här tränings-DVD-erna. De ligger långt ner i hyllan, kan jag säga. Vi ska göra några fantastiska tips en kvart i tio som folk skulle kunna öva till. Och då har ju Nyhetsmorgon i så fall byggt det nya Sverige. Genom att alla tittar på, du fattar ingenting. Jo då, för bövelen. Jag bara tänkte att jag kanske kunde vara... Jag försökte nog bara vara lite mer ödmjuk än så. Okay. Men absolut, jag håller med. Medan du gör dina... vad kallar du dem för? Puls? Dina pulsplier. Så kan jag berätta att vi ska byta om. Sen kommer vi tillbaka, visar övningar och... Jenny Kleboen svarar på frågor. Bar- och yogainstruktören Jessica Svensson här. Utbildad var? I England. I BarreConcept. Okay. BarreConcept. Mm. BarreConcept. BarreConcept är nya, trendiga när det gäller träning. Ja.
Och jag är ju så seriös, jag har ju bytt om. Ja. Och du är lite övertänd, så du står så här och frustar. Ska vi sätta igång? Vad gör vi? Sätt bara handen på stången. Ja. Så du kan komma fram lite här. Och sen så sätter vi ihop fötterna. Sätter ihop, trycker ihop hela paketet här. Mm-hmm. Spänner rumpan in med magen. Mm. Och så lyfter vi upp. Var du tvungen att hålla i rumpan? Men jag var tvungen att känna. Den är så stor. Jag vet inte om den är spänd. Okej, nej. Det är bra. Ja. Och så ska vi göra det som heter relevé, tåhäv, kan vi säga. Mm. Vi kan sätta handen här. Och så är det upp och ner. Och upp och ner. Upp. Och upp. Jag fyra gånger till. Ja, bra där. Och vi spänner hela tiden. Men då står vi här uppe och spänner. Och så är det böja benen, men fortfarande uppe på tå, om man orkar. Annars får man sätta i häven. Och så ner. Och tryck ihop knäna. Jaha. Ner. Och upp. Och ner, och upp, och ner, och upp, och ner, och upp. Okej, jag vet att det är skitlöjligt, men jag känner svetten bara liksom. Ja, jag ser det. Du svettas här, gör du. Nu kommer de här pulsningarna jag pratade om, så vi ska bara ner, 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 ner. Och inte svanka, utan framhäften lite. Nej, jag svankar inte. Ner, ja, bra. Man ska inte jucka, utan man ska försöka vara stilla. Nej, det kommer. Efter de här små pulsningarna. Du ska inte luta dig bak. Så nu håller vi här nere. Och så höften fram. Fram. Och tillbaks. Fram. Den här är jag skickad på. Ja, vad bra. Och hopp med knäna. Och så jättesnabbt. Fram. Fram. Nej, nu måste jag titta. Fram. Kör på. Fram. Fram. Fyra. Nej, men jag orkar inte. Ja, men kom igen nu. Nej, men jag orkar inte. Titt. Ja, men bra. Nu tar vi ut. Jag vet inte. Det är det som är meningen. Och vi sträcker ut lite. Där. Men ser du? Titta. Nu, titta. Svetten. Ja, jag vet. I hela ansiktet. Ja, men det ska bränna så fort det bara... det är det går ut på. Vilka fixar den här träningen? För vem är den? Egentligen för alla, för den är ganska skonsam. Men du kan alltid sätta ner härlan och stå här. Då blir det så mycket lättare. Ja. Så att det finns alltid modifikationer att göra. Vi kan testa lite mer ballett... Men får jag bara fråga en sak? Ja, det kan vi göra. Sluta nu fuska. Kör lite till okej, nu. Okej, då står vi här. Ut med tårna ihop med... Och fortfarande spänner. Och så drar vi upp. Och ut. Och in. Det knakar om mig. Och ut. Och sträcker på foten. Och ut. Om man har liksom antydan till artros, kan jag tala om att det känns det. Och in. Och det var löjligt. Det känns jättemycket. Och det ser så himla enkelt ut. Och så stannar vi här. Och så kommer vi in. Och gör det som en karatespark ut. Ut. In. Och ut, stanna där. Nej. Hoppa ut ifrån stången. Och så är vi en rak linje här. Så kan jag tala om för att Tilde och Jessica kommer överens om att här. Om 10 pass så ska Tildes benet. Kropp ha förändrats och förbättrats om hon kör den här träningen tillsammans med Jessica, eller hur? Ja, du lovade det, eller hur Jessica? Ja. Vi får se. Ja. Så nu står ni där och pulsar ett bra tag över nästa inslag, över reklamen, så kommer vi tillbaka om en 20 minuter. Jag är lite ungefär. Ja.